Hej och välkomna allihopa. Välkommen till dagens avsnitt av Ostpodden Takes on IK Sirius. Idag tar vi oss an Brescia från Italien, fortsatt i European International Cup. Får vi se hur det går igår. Igår så lyckades vi ju vinna 2-0 mot ett annat italienskt lag. Det är väldigt roligt att se det. Och Bull lyckades dra in båda målen. Oj, det blir farligt direkt. Oj, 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 så när det var. De kanske lite vassare Brescia här. Vi är fortfarande på jakt efter en mittfältare som ska kunna vara lite mer på den offensiva sidan än vad till exempel Busch Thor är. Vi letar lite i Sverige framför allt. Jag har kollat runt lite. Och det verkar som att det finns ett olika... Många lån i Sverige har jag märkt. Många väldigt sådana här unga, duktiga spelare som är på lån. Så jag vet inte riktigt, de kanske är lite för dyra för Sirius. Vi får se hur det går. Annars så får vi ta... Oj, det är mycket chippar försöker de få in här. Annars får vi ta det i eventuellt i januarifönstret då. Det här funkar ju inte. FIFA har ju inte riktigt ställt in sig som de gör i... Vi spelar ju över på sommaren. Men FIFA kör ju liksom över vinterhalvåret ändå. Men vi får se. Jag har kollat in lite spelare från både Häcken och AFC. Också tittat lite på spelare från, jag tror det var Örebro också. Det är intressant att se. Och där, oj, där får inte väcka bollen Mahouli. Får se om Mahouli verkligen får ha den här, liksom får dela sin plats i första elvan med Ogbo, eller om det är Ogbo som får spela majoriteten av matcherna. Jag tror att det blir så nästan. Ogbo är så himla stark där uppe på topp. Han är så stor också. Får se, men nu kör vi Alexander. Där, vidare till Gustav. Flytta på det domare. Kom igen, kämpa på. Ut på kant. Ut på kant. Bra, så är det. Viker vi in. Över till vecka. Och så går vi på skottet. Oj, oj, oj. Vänner. Snyggt. Tryck på Karl. Jag kan fortfarande inte kunna se. Alltså, han är ju så flintis på SP. Det tycks så synd om han. Ska vi se. Där sitter bollen vidare. Nej, nej, nej. Alltså, jag tycker verkligen om Gustafsson. Han trycker framåt. Han måste ha jättebra work rates framåt. Gud vad han kör. Jättebra Gustafsson. Kämpa, kämpa, kämpa. Och så tar vi det. Och så tar vi det. Kämpa, håll, håll, håll. Oj, oj, oj. Varför? De chippar bara in bollen. Jag fattar inte. Är det så Brescia? Är det som man spelar i Italien i de lite lägre liksom ligorna? Kim Skoglund ser precis ut som jag på riktigt. Med sitt hårband och långa hår. Ja, häftigt. Häftigt att se. Lyckas få i ordning lite på laggen också. Det är inte så farligt som det var. Alls lika farligt som det var förut. Så det har nog löst sig. Jag har stängt av och satt på datorn och sådär. Så att det är ett gammalt trick som fortsätter funka tror jag. Ska vi se. Vidare till Arvidsson. In i mitten till Gustafsson. Till Haglund. Vidare till Mahouli som har gått väldigt djupt ner. Det vet jag inte om jag gillar. Vidare till Arvidsson. Nej, oj, oj, oj. Vidare. Och så ut på kant. Vill inte lägga in den. Jag tror inte det kommer funka. Där vill jag ha den. Nej, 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 Arvidsson! Va? Vad är det där? Men Haglund, tryck på mig. Min son stannar uppe. Följ med, följ med, följ med. Bra. Spelar ju bra, Sirius. De inte... Jag tror de skulle vara otroligt svåra att spela med. Och ha som... Oj, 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 oj. Nu kanske inte möter... Jag tror Brescia liksom, de är... Även fast de är italienska så tror jag liksom de är... Liksom lite AFC över dem tror jag. Jag tror inte är så bra. Men jag trodde Sirius skulle vara väldigt svåra att spela med. De är väldigt sköna spelare att spela med. Tycker om dem så här långt. Oj, oj. Även fast jag håller med om att förra laget jag spelade mot var väldigt mycket enklare än Brescia.
Får vi se här. Och så vidare in i mitt. Så, och så spelar vi vidare in i mitten. Lägger över den sådär snyggt. Perfekt. Och så fortsätter vi driva framåt. Så ja. Fortsätt, fortsätt. Passen. Vänd, vänd. Oh. Oj, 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 oj. Kom igen, kämpa på nu ser ut. Kämpa på, svart och blå. Kom igen, stor och tung. Och så vidare ut på kanten. Ja, inte dit kanske. Han gjorde ju löpningen där, Larsson. Det vet jag inte om jag var så nöjd med. Kom igen. Kom igen. Håll på. Så, fint. Och så vidare. Oj, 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 vad fel det blir. Nu slarvar vi Sirius här. Vet jag inte om jag... Oj, titta, nu fortsätter vi slarva. Det är liksom ruggigt nära att det kan vara någonting som slinker in här. Det är bara tur skulle jag vilja säga. Nu är det man säger, bra lag har tur. Nej, vidare med mina köp här. Jag tänkte att jag skulle ha en liten... Ska visa upp dem jag har på min shortlist. Jag tror jag har 4 spelare som jag har här som jag vill... Sen vill vi visa upp så kan jag visa efter matchen då. Sen har jag ytterligare några spelare som förmodligen kommer komma in från... Kommer jag kunna kika lite på från utlandet. Det är ofta så tyvärr att utländska spelare är så otroligt dyra. Det är väldigt svårt att kunna få tag i dem. För de vill heller inte ofta gå till klubbar i Sverige. Men ja... Vi får helt enkelt undersöka. Och så ut på kanten. Jarra. Nej, för den där touchen alltså. Oj, oj, oj. Touchen är lika... Är samma liksom... Påminner lite om Larssons hår. Svagt. Oj, oj, nu är det en helt vanlig hönsgård här alltså. Oj, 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 oj. Och så vidare till Maholi. Nej. Kom igen. Tappar vi mycket här? Fan är du? Ja, du är på rätt sida. Höger och vänster. Kom igen. Och så ligg på. Ligg på, ligg på, ligg på, ligg på, ligg på, ligg på, ligg på. Snyggt. Sirius. Sosh. Bra reaktioner där av Wix. Lite synd att han inte får spela mer i... Han har varit lite skadad och sådär va. Men... Se, vi får se, vi får se. Oj, oj, oj. Och så. Bekvämt för Wix. Och så vidare fram. Kämpa på. Nu kör vi. 1 och 2. Nu driver vi. Gustafsson. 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 Väldigt fult gjort. Den vill gärna ha, tack. Ja, helt rätt. Upp med ostskivan. Jävla Somma. Michel Somma. Så går vi på skott. Ja, så kan man göra också. Häng på, häng på, häng på. Jag tror det krävs ett byte snart också. Bra, snyggt läst. Ja. Och så kom på löpningen här. Snyggt. Inget hår, men bra på att löpa. Tycker vi om. Strömlinjeformad. Straff! Straff! Ursäkta! Ursäkta mig! Vad fan, det var ju allt annat än... Vad fan var det där? Domaren! Hallå! Va? Är det såna italienska... Som muter på gång här, eller? Nu är det... Vet jag inte om jag tycker om. Den är fin. Och så lägger vi in. Ja, han fick den på mål i alla fall. Bra jobbat. Nu har vi ett byte, tror jag. Nu tror jag faktiskt inte att Maholi får vara kvar inne. Nu måste Ogbo in. Tror vi också gör byte här. Och sätter in Sirelius.
Sen tror jag också vi sätter in Andersson här på sidan. Så. Ska kunna trycka på lite. Här har hon fått ont. Ajajaj. Dembele. Oj. Snyggt. Enkelt. Bra läst. Kom igen nu hörni. Håll kvar bollen lite. Va? Nej, nej, nej. Nu bara skickar de den grabbarna. Nu är det lite plats. Nej. Det går inte idag alltså. Brescia håller tätt. Riktigt tråkig match. Det har varit några skott på målens. Tror inte det. Förutom deras lobbar här i början. Nej, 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 nej. Åh, herregud. Oj, oj. Trippelbyte, precis som proffsen. Perfekt. Eller var det trippelbyte? Kanske var dubbelbyte. Nej, men inte dit såklart. Va? Oj, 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 oj. Sirius. Oj, oj, oj. Tufft rensat. Nu kör vi. Hård attack nu för fan. Nu jävlar ska vi göra mål. Tryck på Gustafsson, tryck på. Täck utan. Så ja. Och så vidare. Karl Larsson, helt ur sin position. Trots att jag säger att jag ska trycka på. Tryck på nu då. Oj, oj, oj. Okay. Jävlar vilken rush han gör där inne, Andersson. Ja. Nick. Enkelt. Ta ner enkelt. Enkelt, enkelt. Spela enkelt. Spela enkelt. Bra. Vi kanske bara får en till chans alltså. Nej. Ogbu, där måste du hålla. Kämpa. Nej. De läser ju passningarna. De läser oss som en öppen bok. Läser de oss. Oj. Kämpa Karl. Nej. Oh, herregud. Det är som bara trötta skott. De är som bara lyfter in bollen nästan. Passningen här nu och sen lyfter vi fram bollen. Ja, matchen slutar 0-0 alltså. Otroligt tråkigt. Skulle nästan vilja be om ursäkt för den här extremt tråkiga matchen. Hur många skott på mål var det liksom? Det är ju liksom inte mycket det här alls. Ja, de hade 10 skott på mål. Men det skulle jag fan inte säga som 10 lobbar på mål. Förfärligt dåligt. Mina skott var i alla fall på mål. Ja, ja. Får vi gå in här och titta vidare nu på vad vi har på våran så kallade shortlist. Han ligger fortfarande tvåa i gruppen här, så jag ser ut att gå vidare i alla fall. Det är kul. Ser också att köper spelare Daniel Sjölund här. Nu ska vi se. Nu ska jag gå in i min transfer hub här. Här har vi alltså då. Vi har Farshad Noor. Som ser väldigt bra ut. Men han är inte så anfallsorienterad. Så jag vet inte om jag ska ta honom. Han är också defensiv på det sättet. Annars har vi ju Irandust här. Som ser ju ut att kunna vara... Oj. Som ser ju ut att kunna vara väldigt bra faktiskt. Han är också då en offensiv mittfältare. Sen har ju vi Abubakar Keita som nu spelar i... Halmstad. Men är ju på lån från Köpenhamn. Så kanske vi måste vänta på att få honom. Han är ju för övrigt väldigt bra. Men han är också lite bakåt. Så det är lite synd. Gojani från Jönköping vet jag inte heller om. Men han är också så liksom, han är också defensiv. Annars har vi Gravius. Han är ju ganska framåt. Men han är ju liksom, han är ju på lån också på, vad är det, i Jönköping också tror jag. Tror jag att det är. Så att, men han, ja, vi får se helt enkelt.
approach to buy. Ja, precis. Han är på lån. Ja. Ja. Så det är, men det är de jag kikar på i alla fall. Jag håller på att scouta dem just nu. Får vi se vad som händer. Jag kommer försöka leta upp lite fler från utlandet. Här kan man se deras final scouting reports. Se vad det är på Nor. 66, ja. Ja. Han skulle annars kunna vara ett väldigt bra att kunna kika lite på. Han är väldigt snabb och han har väldigt bra uthållighet. Sen 84 i stamina där. Skulle kunna vara bra. Han ska ju kika närmare på. Men om de lägger ett bud på lite här, om man säger off camera, så hörs vi i nästa episod. Episod, töntigt att säga det tycker jag. Nästa avsnitt ses vi. Hej!